potatis, Jonathan, häste potatis. Jag kallar det för... Ja, men för i helvete! Men ja! Jag ska spela DLC-t! A Smashing Blast from the Past, du vet, som gamla goda spelen, som Asteroids och Terminator 2 till Sega Genesis! Oh, Crash Bandicoot! Det är så man säger på Allsångskansen. Man säger bara, ja, oh, där har vi en sång. En sång om kameleont. Han hette Crash Bandicoot. Han är ju inte en kameleont. Han är ju sån här pungrävs. Det gör ont när det svider på pungen. Det dubbelhoppa, man kan inte! Kom ihåg det att om Robin failar en massa nu så betyder det bara att han är skitdålig på Crash Bandicoot. Nu! Det fick du. Och du fick skallepär och allting. Vi är på rätt stil. Han heter ju fan inte Skallepär, han heter ju en engine. Nej, Engage. Kommer ni ihåg Engage? Visst hatar du den reklamen när den jävla gubben tjatar om jävla fucking tacos? Hatar den reklamen. Tacos! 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 Det är bra med tacos! Varför vill gubben ha tacos? Jaha, jag dog av den där, okej. Okay. Jag tror inte Blast Radiant var så stor, okej. Okay. Death Count 1! Misstimer då. 2! Sådär. Hepp! Nej, hepp! Nej, hepp! Aj, okej. Okay. Jag lever. Du lever. Jag lever. Fucking! Tacos! Nej, vad fan! 3! Jag hade inte mycket extra liv på den här sparfilen, så kör igen. Det var retry, jag vet inte. Retry, det är som man brukar säga. En gång för lite, en gång för mycket. Jag bryr sig. Det är så vad de säger. Good luck, yeah, fuck you. Men upp fucking hoppa! Men för i helvete. 4. 4 kalsonger i 5 kameleonter. Det ligger 2 över mina favoritbarnprogram och fuck off! Bra timing då. Var det bra för det? Nej, för en bitchig timing! Vad fan? Genuint, hur fan ska man tajma det här? Där, okej. Okay. Så, inte den här gången. Och inte den här gången. Men den här gången! Säger du så? Pussen, nej! 5. Död. 5 gånger. 5 gånger. Pang, tjong, king, kam. Blum, bum, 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 blum, bum, det roliga är att det är ungefär 1/10 in i banorna. Jo. Fina, pörka, så här snyggare än kameler. Där har vi. Nu så! Nu, jag vet inte. Nej! Du tog den kinesen. Gotta catch them all, som brukar säga. Checkpoint! Woo! Det är ett intensivt spel av... Det är ett intensivt spel! Bäst! Bäst! Bäst häst! Bäst i test, säger man! Bäst med häst. Okej, hur ska man tajma det här då? På något annat sätt. Inte så. Inte så. 6! Ja, just det. 6! Woo! Ska vi säga om magin slår in 2 gånger i rad? Du vet vad man säger, lightning never strikes twice! Nej. 7. Den där fågeln. Han är så ful. Jag gillar att de här så här rullar in, imploderar in i sig. Ja. Det är ju min fetish. Imploderande fåglar! Så gör det, så gör man det. Så gör man det, Jordan. Så gör man det! Så jävlar! Gör man det. Wow, det där var nära rumpan. Nej, fuck! 7. Han lurar dig igen. Vi kör en runda till med... Vi kör klara den här banan! Vi kör klara den här banan! Ja. Vi försöker. Vi försöker. Vi försöker. Jag kommer inte klara den här banan. Japp. Nej, fucking hell! Och du vet vad man säger. Lik Titanic så sjunker du inte. Han lik Titanic så ritade jag dig naken så sluta göra det på nätterna, för fan! Men du ställer ju aldrig upp och poserar naken för mina målningar när du är vaken. Men för i helvete, sluta! Nu kommer rullen igen. Yeah, full rulle. Backflip. Såg du den backflippen? Jag såg backflip. Yes. Den är lite lurig. Där var du lite lurig. Där var jag lite lurig. Upp till bevis. Åh, men fuck off! 8. Var det 8? Ja, just 8! 8! 8! 8! 8!
Da dör jag då 8 gånger, fuck off. Varför vart du en grek? Jag försökte bli italiensk faktiskt. Du sa för lite pasta. Happy pasta pizza. Urbuli. Fuck! Så här går när du börjar tänka på pasta. Glöm pasta nu, fokusera! Jag försöker! Men pastan är så frestande. Pastan är ju så frestande. Mamma mia! Ja. No! Okej. Jag klarar det. Hur fan tajmer man det här? Okej. Okay. Han ska... Okej. Okay. Ett kast och sen den här. Då förstår jag. Där! Du tog den! Det var inte så svårt. Nej, det var faktiskt rätt enkelt. Det var rätt så jävla enkelt faktiskt. Haha! Fuck you, Jonathan! Fuck you! Oh. Fuck check you! Point! Klarar du det här? Hur många liv har jag? Fuck. Yeah, fuck you! Det här skulle inte gjort det. Nej! Bam! Död! Okej. Likt Robin på Bukkake kurser känner sig inte redo. Ha! Okej, okay, jag glömde! Okej. Okay. Liv. Ganska bra. Hade du snurrat bort det extra livet hade jag slängt den munken på dig. Det hade nog inte gjort så ont, men det hade varit symboliskt. Va? Bullshit! Nej. Bollen som Micke... En gång till! Jag ska klara det här! Det går bra för mig, det går bra för mig. Jag förstår tajmingen nu. Ni vill inte se Jonas ansikte just nu. Jag tänker synd om Kevin just nu, han får klippa den här skiten. För jag kommer till klippa den här skiten. Han får klippa det, inte jag. Visa Kevin hur du känner dig. Skriv en novell hur du känner dig just nu. Bra. Där. Jag måste tänka som Musse Pig just nu. Jag kommer faktiskt inte ihåg avsnittet här med Micke Mus blir sodomiserad av Pluto, men jag antar att det är någon av krigs wartime animationerna. Någons barndom har det nog. Skit! Nej! Bara pröva igen då! Sådär! Det är det enda jag vet att det... NÄN! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19! 12, kom ihåg 12 från Space Invaders. Favoritkaraktär! Vad heter det? Vintergatan. Vad femman det är. Inte ett av dem. Det här är vad som händer när man... NEJ! Det här är vad som... NEJ! Upp med det! Det här är vad som händer när man byter ut hjärnan till müsli. Marsipan! Marsipan! Checkpointet var där. Där var du! Nej va! Vad i helvetes jävla piss! Ja, då så. Oh, okej. Okay. När Robin är nervös och rädd så går han upp några oktaver. Det är kul att höra. Fuck you! 14, 15, 18, 16, 17! 17! Fucking helvetes jävla piss! Hatar det här spelet. Dö! Ja, dra du... Dra en Mario! Sväng omkring! Med armarna, det här, jag är inte bra på Crash 1. Jag är bättre på Crash 2 och 3, för då finns det bättre kontroller. Det är bättre kontroller, bara banor, bättre design. Ja, men Crash 1 är inte så värst bra. Det är inte speciellt bra. Men det är inte fucking Dark Souls! Nej. Det här var svåraste banan. Dark Souls är mycket lätt. Dark Souls, sluta nu. Dark Souls är bättre. Sluta nu.